south of your location. Sten? Mm. Du får nog hänga med nu. Har du javelin? Lawen. Har du guidade? Ja, så de guidar också. Ja, bra. För jag ligger med soflam. Sniper, soflam. Jag kommer bombplan. Den är redan borta. Ja, men alltså. Där målar jag någonting på väg mot C, Charlie. Ja, borta. Enemy LAV, south of your position. Lav på väg mot från Alpha. Ner mot själva radarstationen. Ja, jag tappar. Har ju radarstation. Röra sig. Det ser inte bra när bombplanen kommer rakt mot mig.
Där dog jag första gången. Det ligger väl på B då och sikta på det du låser på. Ja, flygplan. Det är en north of you. Kommer Love in på B. Transporthelikopter. Han har nu fler zoometer på. Träffa, döda in. Vi fick vara lite... Ja, labbar vi B här. Åh, vad fan. Ja. Är vi där någonstans också? Åh, vad fan! Ja, vad fan! Hur mycket som händer? Vad är det som händer? Låser labben. Låst. Sen då sälja ingen som jävla man. Jag vågar inte riktigt spana på det heller. Jag vill inte röja din position. Så tar jag på din spanbeacon då blir jag väl att hoppa 1000 meter upp i luften. Det är sjukt. Ta el och så får du låsa. Tack helikopter på B. Annan counters just nu. Så tack helikoptern lås. Ingen som skjuter. Hej. Han är snart ute för min range nu. Han vänder. Han är på väg tillbaks. Folk skjuter på Gahansta. Deras AA låser upp på nu. Yes, det är Echo nu.
Jag tappar han nu. Nu då ser jag. Objective force is neutralized. Nej, någon som röjde min position nu. Det var jag spånade på dig och såg att det var en lås. Ja, han är död nu ändå. Fortsätt lås. Ja, det jag ser. Bakom oss. Dig låser nu. Låst. Han fick mig. Han såg ju den första skottet kom upp där. Ja, jo. Spånbekor är nog inte kvar heller va? Nej, inte det. Han hoppa. Dog han? Igen. Nej, jo, nu är han död. Wow! What the fuck? We've just lost objective Foxtrot.
Hostile anti-tank soldier due north of your position. Objective echo has been neutralized. Objective Charlie is now under our control. Låst helikopter. Snyggt, den sköt i alla fall. Han! Ja. Nice.
försöka ta mig upp till lite högre mark. Lav på Echo. På lav, här nedanför också. Jag låser, låser. Tappar. Helikoptern. Jag måste ge mig, alltså jag är hungrig så jag håller på att dö. Vad sa du? Jag är så hungrig så jag håller på att dö, så jag måste ge mig. Antingen ta och dö då, så lever du upp igen. Jag gillar mig igen! Vi ska tro objektet då. Går det bara nu och sprinkla fredag, då jävlar. Two south rear positions is anti-state. Ja, bra grabbar, hejdå. Find cover, incoming missile. Ja. Ja. I need a mechanic over here. Oj, fyra lav mot tanken nere på scenen. Ja, jag märkte. Jag fick destroyed. Bara. Måste vi ta Caesar? Varför gör vi inte det? Var det en motorcykel eller? Jag tror det. Yes! Ja, jag står här framme och skjuter på låsningar. Ja. Det är bra, jag ser ingenting för stund. Där har jag någonting. Bort. Ser du den? Till höger. Nej. Jag får inte upp någon låsning. Det är ovanför C. Fast mot deras spawnbas. Jag ser ingen låsning. Vid alfa. Baksidan alfa. Nej, men jag ser ingen låsning ens en gång. Jag ska ta skjutaren där som springer upp i bergskanten. Ta helikoptern. Ja, ni är död ändå. Man hinner ju inte resa sig upp när man blir skjuten. Nej, det ska du faktiskt inte göra. Men jag inte vet vart pannan kommer ifrån, då kan jag inte ligga. Då blir jag ju nu så. Backa tillbaka.
Nu har jag labb med låsningar i alla fall. Ja, de har en transporthelikopter mot Delta. Han har precis flera. Jag är redo, jag är redo. Ja, nu är det låst. Skott iväg. Tackar. Ja, bra. Schysst. Nu låser jag på någonting så går ni mot C. Låst. Jävlar, ja. Han är inte riktigt låst. En träff. Två träffar. Han är borta. Låser en tank till. Jag tar den som går ner mot C där. Ser du då? Jajamän. Destroy. Ta nästa tank. Nu har någon hittat mig. Död. Bakom oss någonstans. Menar du ute i gröngräset här bakom? Ja, tror det. Jag tror jag såg han. Jag tror han såg han. Jag tror jag vet vad han kan vara. Jag lägger mig på annat ställe så kan du stå var du vill. Jag fick han inte här i alla fall. Du kan inte åka med och låsa i... Eller du kanske inte har... Jag har inte... Jag är incendiaries. Helikopter ovanför Delta är låst. Destroyed. Oj, det var inte ens jag. Jag hann inte ens få iväg ordentligt. Där har vi en tank. Oj, där har vi någonting. Ser du det jag låser på? Ja. Det har varit enkellåst. Om det var det var för någonting. Det var equipment. Så låser på love. Bak. Lås på den främre. Ja, jag tappar den i sikte. Där var den dörr. Jag rycker framåt lite. Låser på labben. Där, låser. Här, jag fick den. Обнаружен! Вражеский солдат! Ja, jag visste det. Jag har varit låst. Ja, redan klart i alla fall. Men jag ställer mig, startar på C och är redo på låsningar. Ja, det gör vi nu. Jo, men jag kanske får iväg så. Ja, jävla mycket poäng jag fick bara av att ligga och låsa på saker. Ja, jävlar. Ja. Jag fick en bra början. Sen gick det åt helvete. Ja, jag fick en dålig början med, eller jag hade började halvbra, men slutade rätt okej. Mm.